En rulle som smälter ihop i smakerna och även smälter i munnen. Helt utsökt. Och vinnaren är då... Här är vi nu på Linköpings motorstadion och det är dags för Östergötlands motorfestival. Men det här handlar ju inte bara om bilar och motor idag, det ska ju också tävlas i tunnbrödrulle. Absolut, tunnbrödrulle SM, och det är jättekul att det kan få vara en del av motorfestivalen. Och vet du vad, jag har faktiskt tänkt att ställa upp i det där. Åh, vad roligt, för det tycker jag du ska göra. Men tror du jag har en chans då? Kanske inte att vinna, men att få deltaga, absolut. Ja, vi får se hur det går. Vi ska bara smaka av moset. Det är så jädra bra mos. Då börjar jag med ett lager majonnäs i botten. Sen ska jag fylla på med grillad isbergssallad. På med potatismoset. Korvarna. Lite extra sås. Picklade senapsfrön. Och syrad tomat. Det är väldigt gott när den är tajt. Så man får det där goda greppet. Allt i munnen på samma gång. Nu ska vi gå och bort och presentera den här tunnbrödrullen för juryn. Hej på er, juryn. Hej, Johan. Alltså jag har ju haft väldigt hög svansföring i det här och trott på mig själv. Men jag måste säga att jag är glad om jag kommer på pallen. Att helt ta bort ketchup och senap är ett genidrag. Särskilt när det ersätts med såväl syra och hetta, men med andra smaksättningar. En rulle som smälter ihop i smakerna och även smälter i munnen, helt utsökt. Och vinnaren är då Johan Gunnarsson. Ja, det är ju helt galet. SM-guld i tunnbrödlagning. Alltså vem kunde tro det? Det är ju helt galet. Ja, men när man kollar på hur de andra som var med här, det var ju de jobbar ju med tunnbrödrullar. De kan ju rulla 10 tunnbrödrullar på en kväll. Liksom. Ja, det är ju inte någonting som jag gör så ofta. Och när man då ser på deras supersnygga presentationer och hur de gör med sina rullar. De är ju så otroligt snygga, så kom jag där som en glad amatör. Det var ju... Ja, då kände jag mig faktiskt rätt svag i knäna, om jag ska vara ärlig. Och hur ska du fira? Ja, det måste bli en stänkare. En stänkare och en rulle. Nej. Grattis! Tack så mycket!